I grund och botten absolut. Jag tror att de flesta människor inser att det både är ett bekvämare liv, det är hållbarare, det är miljövänligare på väldigt många sätt. Så att vi som har varit med ett tag, vi tycker att vi förbrukar ju väldigt mycket mindre energi på att göra saker på modernare sätt. Men det kräver ju också att man kan lita på att alltså, allt det här bygger, det är som barnen säger med sitt wifi. Ska man ha wifi som funkar så krävs det el från början. Så vi kommer inte undan den här fundamentala frågan, kan vi lita på att det finns tillräckligt mycket el för att göra allt detta? Ja, det tror jag. Jag tror att elektrifiering är det nästa stora, riktigt stora steg. Vi har ju under lång tid tänkt så att vi ska minska vår energiförbrukning, och det är ju klokt. Man ska minska på allt man kan, men nu ska vi öka elkonsumtionen för vi ska gå från fossildrivet till elektrifierat. Och då ska den elen vara driven på ren el naturligtvis. Det är ganska liten poäng att köra en elbil om själva elen är tillverkad med fossila bränslen. Så att säga. Och allt det här tror jag människor förstår. Vi ska massivt öka elanvändningen av, och då ska det vara ren el som ligger bakom detta. Och det krävs ju både akuta insatser och mer långsiktiga insatser. Det akuta är ju att bara trovärdiggöra att själva elproduktionen fungerar. Det vill säga att vi behåller både vattenkraften och kärnkraften som är de två fossilfria elproduktionerna i Sverige. Och att vi inte nu snabbt avvecklar kraftvärmeproduktionen i Sverige, för då kommer det vara riktig brist. Och det andra är ju att vi ökar överföringsförmågan helt enkelt. Då kan det inte ta 10-15 år att bygga ut de nät som redan är gamla, utan då måste allt gå mycket, mycket fortare. Då krävs det lagändringar och det krävs massiva investeringar i de här näten. Och allt det här måste politiken göra trovärdigt. Ska människor gå från fossilberoende till elektrifierat, då måste människor också lita på att politiken helhjärtat står bakom att det finns den el som behövs.